Ni vet när man är ute och plockar bär, ja, då träffar man på många olika djur. Ja, skott i skott. Kan ni höra hur det gick för Pelle och Anna-Lisa Bäck när de skulle plocka bär? Är de salt i bären? Nej, det gör de inte, men det händer något annat. Det var jag, det var Pelle och Anna-Lisa Bäck. Och vi klättrade över en stätta och en häck. Sen så var vi i hagen där bären fanns. Och att plocka, det gick ju som en dans. Av bär och vi åt så många så. Och min grepkorg var rågad och Anna-Lisas två. Lille Pelle sprang kring med en sprucken mugg, men i den blev där inte lagt ett ugg. Bäst det var fick vi höra ett hemskt och fasligt vrål. Lille Pelle blev rädd så han ramlade i ett hål. Och något fasligt kom rusande rakt på oss. Det var tjuren som hade kommit loss. Tjocke Pelle flög upp som på vingar i en gran. Och sen jag i en fur där jag kunde se till stan. Men se tösungen Bäck, hon var riktigt väck. Tills hon nyblöt kom upp ifrån vår bäck. Sen så stångade tjuren och välte våra bär. Lille Pers gamla mugg låg i små små bitar där. Och vi tonde sig skrika, höll i och så. Och där satt vi en timma eller två. Men då kom där en kalv som tog alla våra bär. Sen så gick han till tjuren som låg och tuggade där. Men hur snopna vi blev, det kan ingen tro. För den tjuren var Olssons gamla ko. Mm.